Bra bilder, va? Sluta! Kom ner där! Kom ner där! Oj! Jag hörde ihop!
jag höll det bara bröd. Jag vet inte om jag brödde näsan eller något. Jag äter nu. Ja, jag åker upp, det är väl lika bra att lämna in. Det är lite för långt att köra. Ja, men du är okej? Ja, då. Nej, då. Jag har bara andra burkar. Det är inget annat.